All right. Nu händer saker här. Nya regler. Flow, perfekta slag och fluxkristaller. Det är också avsnitt 4 i reglerna. Det finns någonting nytt här. En spelare kan när som helst offra 5 fluxkristaller för att välja utfallet på en tärning som har slagit. Okej, okay, så har man slagit 2 sexor och en 3, kan du betala 5 fluxkristaller för att göra det till 3 sexor. Eller en i taget för att slå om och hoppas på att du får en sexa så småningom då. Särskilda platser, avsnitt 7 i reglerna. De namngivna rutorna på spelplanen är särskilda platser. Istället för äventyrskort finns handlingar som äventyraren kan genomföra. Äventyraren kan genomföra alla tillgängliga handlingar på en särskild plats under en dag i vilken ordning spelaren vill, men inte samma handling flera gånger. Handlingarna genomförs på kvällen efter att äventyrskort hanterats och innan solnedgången. Nu ska vi se. En av handlingarna är ta ett uppdrag. Spelaren får då välja ett av de tillgängliga uppdragen som utgår från den särskilda platsen och lägga på karaktärsbladet. En äventyrare kan bara ha ett uppdrag i taget. Det kan ges till andra äventyrare på samma sätt som fluxkristaller och föremål och kan också slängas, till exempel för att göra plats för andra uppdrag. Slutföra eller kastade uppdrag läggs tillbaka vid platserna som respektive uppdrag utgår från och blir tillgängliga för andra äventyrare. Äventyrare som väljer att stå kvar på en särskild plats får inte slå tärningar för förflyttning och får inte heller vända upp föremål eller får inte slå tärningar för förflyttning. Så väljer man att stå kvar här hos Svärdsmästarens akademi och göra handlingar där så får man inte slå tärningar för sin förflyttning. Okej, okay, fair enough. Sista regeln som kommer, hjälteskap, avsnitt 3.3 reglerna. En äventyrare som når 5 i någon färdighet eller 4 i 2 färdigheter blir hjälte. Med stort H, mycket viktigt. Hon får då välja ett hjältenamn att skriva på karaktärsbladet. Se appendix 3 i reglerna, vad spännande. Hjältestatusen tappas om färdigheten av någon anledning backar för lågt, men hjältenamnet blir kvar. Och hjältenamnet är någonting man hittar på, som kan vara drakdödaren eller någonting sånt, snabbfot eller sådana häftiga saker. Och det skriver man på sitt karaktärsblad, det finns en plats där för att skriva hjältenamnet. Gör detta nu. Lägg upp brickorna som beskriver handlingar vid de särskilda platserna. Så här har vi brickor för de särskilda platserna. Hembyn, här finns handelsboden, man kan köpa saker. Uppdrag, man kan ta ut uppdrag, man kan vila för att återställa lite kropps- och magipoäng. Lägger vi där borta. Magiska universitetet, här kan vi lära magi. Då betalar man 3 fluxkristaller och får vända upp 3 besvärelser och välja en som man lär sig. Soldatskolan, träna 2-handsvapen. Då betalar man ett antal... Oh, förlåt, det fanns ju mer man kunde göra på Magiska universitetet. Förlåt. Träna magi. Välj en besvärjelse, betala ett antal fluxkristaller. Slå 3 tärningar per fluxkristall för att försöka levla. Så betalar man, säg, 4 fluxkristaller så får man slå 12 tärningar för att försöka levla en besvärjelse. Sälj magiska föremål för ett under deras sammanlagda värde. Eller ta ett uppdrag. Soldatskolan, man kan träna 2-handsvapen, man kan träna avståndsvapen. Man betalar fluxkristaller och får slå 3 tärningar för varje kristall man betalar. Man kan ta ett uppdrag och man kan vila och återställa lite saker. Lägger den blicken där nere. Och Svärdsmästarens akademi, det är där vi är nu. Träna 1-handsvapen, betala fluxkristaller och slå 3 tärningar per flux för att försöka lämna. Man kan ta ett uppdrag och man kan vila för att återställa lite kropps- och magipoäng. Där också. Aha, då har vi gjort det. Vi har lagt upp brickorna som beskriver handlingar vid de särskilda platserna. Placera uppdragskorten uppvända vid de platser som vi utgår från. Åh, här har vi uppdragskort. Då ska vi se, jag använder färgkodningen här för att ha lite lättare att se var de här börjar. Här har vi 3 uppdrag som börjar där uppe. En som börjar i hembyn. De här var någon som har blandat. De har alltid sånt fler som hembyn. Och vi har en till. Nu har jag varit lite färgblind. Så där ska vi ha det. Så finns det uppdrag man kan ta. Trevligt. Äventyren som har kapitel 3-kortet får 3 fluxkristaller om attacker. Den hade vi. Och plockar 1, 2, 3 fluxkristaller. Trevligt. Alla äventyrer får genomföra valfria handlingar vid Svärdsmästarens akademi. Ah, så det kan man till exempel betala de här
3 fluxkristallerna och slå 9 tärningar blir det för att träna enhandsvapen. Så har man kanske då... Nej, det blev ingen leveling. Då blir man ju ledsen. Triss i 1 då räcker inte. Och det finns ingen högre triss. Så. Ja. Alla äventyrer får genomföra var för det handlingar. Yes. Lägg tillbaka kapitel 3-kortet till sitt kuvert och ge kapitel 4-kortet till någon av äventyrarna. Kapitel 5 börjar med äventyren som har kortet mot den magiska universiteten. Det säger att man ska gå därifrån till dit och lämna någonting till ärkekanslern. Och innan vi genomför handlingar, det innebär till exempel då att man får ta uppdrag. Säg att blå spelare tar det här kapitelkortet att lämna saker dit. De andra, vad vill de göra då? Man kan leverera till saker till soldatskolan. Så står det en liten fin text här. Får man 4 fluxkristall för att ta sig därifrån till dit. Kan man ju fiffigt om man vill träna sig avståndsvapen. Leverans i staden, gå dit. Får man 3 fluxkristaller för. Och man kan gå till hembyn också. Du, vi ska göra en sak. Det står inte på det där. Varför står inte det på det bladet? Det var konstigt. Men vi ska lägga upp föremål för handelsboden. Be om ursäkt. Har jag kanske inte kommit ut ännu? Ja, jag har någon gammal version av det där. Får jag fixa till. Handelsboden. Här, man ska lägga upp ett antal föremål. Lika många som antalet spelare plus 2. Så i det här fallet 5 stycken föremål. Lägger man upp som finns här liksom att köpa i handelsboden. En hjälmkrossare. En astraldryck som återställer magipoäng. Alviskt långspjut. 2-handsvapen. En magisk brygd. Ja, en magisk brygd. Det kan vi läsa. En flaska med en magisk brygd laddad med en besvärjelse. Dra en besvärjelse och lägg på kortet. Du kan använda besvärjelsen med plus 1 på färdighetslaget och betala magipoäng som vanligt. Släng korten när besvärjelsen används. För det här är magisk brygd med besvärjelsen Skåda framtid. Finns där. Kostar 0. Den magiska brygden. Så det var inte dumt. Och den snabbfotades brygd. När brygden dricks får äventyren gå ett extra steg i förflyttningen. Ja, kostar 1. De 5 föremålen finns här. Ska sägas att när man kommer in till hembyn. Och det står på kortet här borta. Det var därför jag inte har lyckats läsa det. Jag var för snabb med det. När man kommer in till hembyn så kan man välja slänga bort alla de här korten och dra 5 nya. Om man tycker att de är för dåliga. Eller så. Sen fortsätter spelet. Man slår tärningar, flyttar. Tar sig hit för att starta kapitel 5 när man kommer fram. Övriga spelare, nu sprider man ut sig. Liksom, går till olika håll här för att ha ett uppdrag till soldatskolan eller till hembyn eller vad man har. Få in fina fluxkristaller och levla och försöka bli hjälte. För det är ju trevligt att vara. Så fortsätt spelet och vi ses i nästa video. Hej då!